Det har kommit en ny uppdatering av Fortnite. Cyberpunk-tema skulle man kunna säga. Jag och Felix ska köra den nya Fortnite-uppdateringen tills vi vinner. 100%. Så är det. New season, new win. Och om vi inte vinner, då slutar inte videon. Vad är grejen med den här nya Fortnite-uppdateringen? Det är en ny stad. Ja. Tokyo-stad typ. Är det den som kanske heter Megacity? Tokyo. Ja. Världens största stad, Emil. Den och Göteborg. Okej, vart ska vi då? Landa på ett hustak typ. Ja, jag landar ner i stan här, för jag kommer inte så långt. Noob. jag landade på en linbana direkt. Finns det linbanor? Ja! Oj, här är det någon. Det är klart det är någon, det är fucking fort. Oh shit, jag har satt på den här. Nej, vad gör jag? Vad gör jag? Jag tog livet av mig själv. Nej, jag glömmer bort att man inte kan fälla ut sin fallskärm i det här jävla pissspelet. Jag tar glidbanan till dig. Oh! Jag är också på glidbanan nu, Felix. Hoppa ner! Nej! De kom! Felix, rädda mig då! Men... Döda honom, Felix! Döda honom! Inget... Felix! Ja, men Emil, du tog ju... Då hoppar vi direkt då. Vi ska till Megacity. Eller som jag kallar det, Tokyo. Göteborg! Har du varit i Göteborg någon gång? Mm, det är så här det ser ut. Ser du den här röda snubben där? Ja. Vet du vem det är? Glenn Hysén. Det är Glenn Hysén. Och vet du vem det där är, den där gula snubben där? Nej, vem då? Det är Håkan Hellström. Va? Jävlar, jag är för fan skitsnabb ju. Jävlar. Det här är spårvagnen i Göteborg. Ja, det är någon här nu. Det är två här nu. Jag hör en dörr öppnas. Jag spanar på din byggnad här. Du, nu är de här. Är ju ingen där, Felix. Det är ljud. Jo, jag hör dem. Nej, men jag ser ju att det inte är någon där. Men Emil, nu glider de. Han glider upp där nu. Här du. Där är en. Du ljuger. Nej, men. Jag ser ju din byggnad. Det är ingen där. Jag hör. Där är nu. Felix, du... Men Emil, jag dör ju nu! Du på dig själv, Felix. Nej, men Emil! Emil Beer, rädda mig! Alltså, Felix, jag trodde du var bra. Jag trodde du var pro. Nu, det är granater här nu. Jag kommer att rädda dig. Det skjuts! Här! Kom, Felix! Börja ner. Ja. Du är fucked. Nej! Ska vi gå upp, eller? Det är någon som grindar här någonstans. Där. De är uppe på taket där. Men ska vi försöka ta oss upp på den här byggnaden? Ja... Där är de! Oh shit! Jag sniperar. Vart var de? På marken? Han är på... Nej, han grindar. Nej, han är på andra byggnaden här också. Jag kommer upp. Jag kan ju för fan inte sikta på en jävla dator. Alltså, jag träffar inte ett enda skott. Jag har träffat jättemånga. Kan inte de spränga hela den här jävla grejen som skildrar oss då? Var är han? Där är han. Oh! Oj, skjuter de igenom? Det verkar som det. Vad är det för en fusk? Orsak kanon. De är ju livsfarliga, Emil. Där är någon där borta nu. Oh, nej! Jag blev skjuten! De fuskar ju. Ja, jag såg bara liksom ett sken. Men jag skulle säga att jag kanske är lite kanonmat. Ja. Det känns som att det blivit så nu. Det låter bra, tycker jag. Det, när de har... Oj, jag är downad. Jag vill inte vara sån, men jag tror att de är på väg upp hit nu. För jag såg att de båda sprang mot vår byggnad. Very nice. Och nu kommer den. Ja. Han är uppe nu. Han kommer nu här. Han är på mig. Jag är nere. Ta av Felix! Jag tror! Döda honom! Kom igen Felix! Men... Skjut han! Bra. Jag dödade honom! Nice! Det där räknas. Nice. Även fast han hoppade ner och jag inte hade något med att göra. Ja. Du fick han att begå självmord. Ja. Nej, nu kommer de! Där är han! Vart då? Är han där uppe? Nej, här uppe! Ja. Aj. Han är precis nedför, där. Här är han. Jag pingar han. Ta honom, Emil! Kom igen! En till! Ja! Bra! Vänta, det är någon på andra sidan. Downad, han ligger där. Det är två... Nej, det är en. Och sen en bot. Den andra killen då? Det är bara en. Han är där. Nej, sköter ner han. Ja. Ah, det är en till nu! Oh, shit. Han har heavy sniper. Nej! Alltså, hur kan det inte vara en träff? Nej, alltså, jag har typ ingen ammo kvar nu. Där var ju en... Varför blev det inte down? Emil, jag skulle säga att vi... Ska vi dra? Där nere är det jättemycket grejer. Så kom här. Det finns bra vapen här. Jag har ganska nice. Ja, du har. Nice. Ah, du skjuts. Oh! Ja. Ska jag skjuta ner träden, eller? Vi kan träffa den. Skjuter de mot dig, eller? Ja. Nu kommer de. Ja, oh, shit, ja. Jag kommer... Nej, han downade mig. Typ ett jävla skott. Ta han, Felix! Nej! Nej! Jag ska hämnas dig! Nej!
fan också. Femma ändå. I samarbete med oss själva så kan man nu förhandsboka våran bok Skurkarnas skurk 2. Diamond uppföljaren till bästsäljaren Skurkarnas skurk 1. Och den går att förhandsboka. Och om man förhandsbokar den på Adlibris så kan man till och med få ett signerat exemplar. Vilket betyder att jag, Viktor och Joel kommer skriva våra autografer i början av boken. Okej, men vi skiter i Megacity nu. Jag är från landet. Jag vill, alltså, ska vi inte ut på landsbygden? Jag tycker det. Och så struntar vi ju i storstäderna. Jag håller inte på med sånt där längre. Nu landar vi där det är enkelt, där man lever ett simpelt liv. Det är en del som kommer hit också, Emil. Oj, det är många nu. Oj, det är jättemånga. Faktor flyger in någon där, jag tänkte flyga in. Okej, han är här. Åk in där nere då. Han dog, tror jag. Okej. Nej, det brinner. Det är någon som kastar eld överallt nu. Ja. Ah. Jag dör han. Nice. Nu kommer granater. Oj. Ja. Är jag nere? Han skjuter på mig efter mig. Nej, jag är död. Det är de flera. Protekta Emil landsbygden. Protekta landsbygden, Emil. Nej. Ser du? Ja. Eller? Nej, det var de. När de får den där, då kommer jag markas, eller hur? Ja, så ta den och så spring för ditt liv. We can do this! Jag är inte döden, men det är snart bra, jag vill! Jada! Det där är typ en vinst. Du har ändå återuppstått någon från de döda. Ja, exakt. Det är sjukt. Ja. Jag ser dem. Det var någon som sköt precis där. Där är bossen, eller? Den är precis nedanför oss. Var är de då? Där är de. Såg jag. Ja, de springer upp här. Oh! Dödad. Där är han, där är han. Jag drar dit. Nice, jag dör honom. Ska vi ta bossen? Han är inte svår, eller? Alltså, inte supersvår. 1, 2, 3. Bra. Nice. Och så hans kompanjon också. Bra. Nu är vi stora framsteg, skulle jag säga. Jag har fullt nu på grejer. Ska vi springa nu, kanske? Ja. Okej, nu jävlar. Alltså, Emil, nu gäller det. Hur många är kvar? 25. Okej, du har blivit targetad. Nej, Emil. Lämna mig. Okej, 21 spelare. Nu börjar de, nu kommer de närmare. Oj, threat. Nu, threat 3! De är till höger. Ja, oh shit. En är downad. Nice. Här, där kommer andra. En här. Ja, nedanför. Får sitta här. Död. Nice. Oh. Det där gjorde vi bra. Jag har en kill. Det är jävligt sånt där. Hallå! Hallå! Det är liksom helt knäpptyst på den mappen. Behagligt tyst. Jag tänker om det är fler som spelar in en YouTube-video där de har sagt vi kommer köra tills vi vinner. Alltså det är... Och det är därför alla bara står och knäpptysta nu för de är så koncentrerade. Det känns som den enda förklaringen. Det är 6 stycken kvar. Nu är det verkligen sweat mode här. Ja, där är de. Vart då? Där. Bakom det här huset. Oh, de skjuter rakt fram här. Jag kommer försöka ta mig upp på den här lilla... Nice, jag med. Nu är det många som skjuter över. Där skjuter folk. Bra kände. Och då är jag skjuter där! I dörren hon. Nice! Nice! Oh. Nej, vad hände med min keg? Ja, du kastade den utanför. Banan, Johannes. Hur då? Jag vet inte. Men hur? Nej, men jag vet inte. Felix! Men Emil, det var jätteonödigt. Vad fan det är någon uppe. Jag blev bra med... Jag fightas nu. Okej. Okay. Nej, jag dör! Nej, det är två! Nej, det är förlåt, Emil, förlåt! Felix, du lurade mig! Förlåt! Vad fan, Felix? Men Emil! Okej, nu gör vi det här och den här gången klarar vi det. Men Emil, det kändes som att förra gamet, vi lärde oss mycket. Ja. Och vi gick från femma till nu trea. Om vi gör samma igen. Då blir det etta. Det är någon här under mig också. Men jag vet, Emil, vill du beställa air support? Ja, tack gärna. Var är du? Där är du. Air supportet är aktiverat. Prickskytten är placerad på taket. Där är någon som hoppar ner där nu. Där. Vart? Oh, det är någon här nere som skjuter på mig, ja. Där är någon nu. Emil, jag kan inte ge... Åh, nice. Jag kan inte ge dig någon air support tyvärr. Det är någon här under mig. Ska jag ta mig till dig eller? Ja, jag tror det. Det är någon här. Jag har 9 skott bara, så jag skulle verkligen behöva... Ja. Ah. Men... Nej. Men jag är dålig ju. Så ja. Men jag liksom missade allt. Det skjuter här framåt. Här så. Ska vi springa mot dem? Ja, nu kör vi. Det är en crown där nere. Där är de. Där. Jag tror en. Där. Nice.
Emil, det finns två crowns där om vi vill. Det känns lite onödigt. Det känns som att vi måste förtjäna de här. Ja. Jaha. Ja, SMB, I guess. Alltså, jag tyckte typ inte om någon av de här. Alltså. Jag kommer ta den här ändå. Men även om man har pengar, Emil, så måste man inte spendera dem. Varför ska man annars ha dem? Oh, ammunition slide. Nu för att kanske spara. Till och vad? Investera. I mer pengar? Jag investerar mina nycklar. Hoppas de till mina framtida barn. Shit, vad fint. Okej, nu är det 13 stycken kvar. Nu vinner vi det här. Där borta kanske. Eller liksom den. Ja, jag tror man kan sippa från den till den större. Vet du hur jag vet det? Nej. För att jag är ett Fortnite-proffs. Va? Jag tror inte det. Okej, ska vi slå vad? Ja. Hur mycket vill du bättre då? Två nycklar. Okej. Okay. Alltså allting du har investerat i dina barn, ska du bättre nu? Ja, hela besparingen. Men jag sa ju att jag ville få dem att växa. Ja, då måste man ju våga ta lite risker ibland. Ja. Det finns någonting där uppe som gör, alltså... Nej. Emil, det var ju till mina barn. Ja, det är en sån flög in här borta. Ja, du får se till när du vill ha dem. Nej, jag vill ha dem nu. Här då. Ja, tack. Så kan det gå. Och det är en här, han är här, han är här. Nice. Ja, vad säger du nu då? Ska vi ta oss upp på din lejonklippa? Ja. Vi tar upp för den här första och sen så kan vi sippa över eftersom det går. Ui. Fast det känns jätteläskigt att stå här, Emil. Det är okay, jättetydligt offer för alla. Ja. Ska vi dra dit då? Min röda markeringen. Jag tänker att det kan vara nice att dra dit bara för att man kan använda sina två nycklar där. Jag har inte två nycklar. Vad har du inte? Nej. Jag tror du investerade i dina barn. Emil. Ja just det, jag tog dem ifrån dig. Jag tog allt ifrån dig. Du lurade mig. Oh, guldvapen. Nej, Emil. Kobra demon. Nej, Emil, jag vill ha det. Legendary shit. Nej. Oj, jävlar vad nice. Jag slänger in mig här nu. Ska vi gömma oss här eller? I huset. Jag ser det knappt. Och vi är mitt i cirkeln. Ska vi chilla här eller? Det är tre andra kvar. Oj. Men vänta, det är tre squads. Vi är ett av dem ju. Ja. En du och en solo. Ja. Det vi borde göra nu att vi borde chilla här. Mm. Sen när vi hör att det skjuter någonstans då borde vi försöka third farda. Ja, vi förs inte på jävlar. Alltså det är då vi ber oss ut, men innan det så är vi knäpptysta. Ja, nu måste den här videon snart ta slut. Ja. Alltså de spelar fett sig. Döda varandra då! Gör någonting! Döda då! Varför ska vi... Du! Ta skönt, Felix! Göm dig! Ska vi gå in nu? Ja, just det. Det är det här vi väntar på ju. Här, hitåt. Det är fyra nu. Okej, så det är vi och två andra kvar. Fuck, jag är rädd. Där är de. Vart då? De är heavy. Det är, jag är på en jättebra location. En ett annat. Emil, jag springer. Med mitt samurajsvärd. Okej, jag kommer efter. Jag har ingen samurajsvärd, men... Kom igen, Felix! Är de uppe? Nej, han är jättelåg, han är jättelåg. Men jag springer, Emil, spring. jag har, jag kan inte han springa. Han är low key, han är typ, här är han. Han springer ner där nu. Han är, alltså, ett skott Emil. Ett skott. Ja! Ja!